eller Fifi? Kan du sjunga? Kan du sjunga? Kan du sjunga? Nej, inte hosta. Kan du sjunga? Ja, bra, Vivi. Ja, kan du sjunga mer då? Sjung då. Sjung då, Vivi. Sjung. Kan du sjunga? Sjung då. Kliare. Fifi, kan du sjunga? Sjung då, Fifi. Fifi. Sjung då. Du har i alla fall sjungit redan. Kan du sjunga? Kan du sjunga? Ett stort gap, ett fiffigt gap.